Har med sig skott, har med sig Rudin. Läggar inte snabbt Rudin bara och snurrar runt. Titta på Lindholm och så kan trycka in på Grajani också. Oskar Lindholm, vilket kämpamål. Vilket läckert mål. Ett kämpamål med finess. 2-0 för Brynäs. Läget kommer här för Oskar Lindholm. 6-4. Blomqvist. Ta fram pucken när det kommer skott från Oskar Lindblom. Och det blir problem och det är mål! Det är 1-0. Och Oskar Lindblom är den som slår dit pucken bakom Daniel Larsson. Nej, det såg inte ut att vara någon... Det som missar pucken. Lindblom sen för Brynäs. Lindblom! Vilket makalöst mål! Bara på en fråga är det får du se. För då vet man att någonting är på gång. Här är mer. Och det är öppet mål och 1-0 till Brynäs! En liten bit, men nu sker det här istället. Det är Lindblom, Simon Bertilsson och det är Oskar Lindblom igen. Och Brynäs spelar sig igenom ett öppet Leksands försvar. Nordqvist och fram den till Rudin. Det är ett bra läge. Och det är mål! Där kvitterar till 1-1. Vi kämpar och sliter där i nätet bakom Bakkala. Det är första kedjan i Brynäs. Som alltså än så länge nollade. Men här kommer det! Där kommer det! Precis när jag säger det! Från Oskar Lindblom. Han... Här är ju mitten Lindblom. Mål! Upptryckt mot planket av Färjestads Hugo Enoch. Här kommer ändå Lindblom! Och då kommer 1-0 Brynäs. Och det tar inte ens 2 minuter innan Brynäs tar ledningen här inför hemmapubliken. Lindblom som läser det där på ett fint sätt och lyckas inte skapa möjlighet för den där. Och då är det också mål. Oskar Lindblom gör 2-1 till Brynäs. Son Oskar Lindblom, 2-0. Jensen först nere. Förstås oerhört viktigt och där kommer kvitteringen! Oskar Lindblom! Dra första. Oskar Lindblom är på djupet och där pucken är lösad vins upp av Nick Johnson som har spelat i spelbara. Men det är tajt och det är nära, här kommer det! 1-0, nummer 1 överläge Oskar Lindblom. Och vi kommer att klara även den andra numerära underläget. Och här kommer däremot målet! Det ska ringas på det, men det signaleras för 2-1 i matchen. It's over. Back out Sanheim. Now for a check to Lindblom. They score! Oskar Lindblom with a little redirect. It squeezes through. Konechny, again thinking pass, and it was knocked down. Comes across this time, and the shot by Patrick off iron. Connect the side of the net, Lindblom. Lindblom, the shot, he scores! He gets decked afterwards, but he gets the final laugh. Lindblom from the doorstep, it's 1-0. The save made by Gorgiev on the deflection by Couturier. Now another centering pass, Gorgiev knocked that away. Puck still loose in front of backhand shot, score! Oskar Lindblom. Third line, got it through for a shot, they score! Lindblom! Beating Murray and the Flyers are on the board. Is that beautiful read? Got it to Farabee. Farabee to Lindblom for the shot. He scores! Provorov starts it. Lindblom finishes it. 3-0 Philadelphia.